Jag valde KG för den här gemenskapen som jag tycker att vi har. Och jag känner att man kan komma till skolan och liksom vara trygg som man är. Och känner att allihopa kan umgås med allihopa. Mm. Jag valde KG för att jag hade hört jättemycket fint om KG. Mm. Och allt som jag hörde har verkligen stämt då. Hej, jättevälkomna att komma hit och det känns också jättehemtrevligt att komma hit. Borta perioderna i Kronoby gymnasium är otroligt roliga. I synnerhet fysio, då man är under 6 veckor ute i naturen och prova på all möjlig som de friluftsaktiviteter som att långfärdsgrind och övernatt i naturen och ge upp en. Och så har vi musikperiod då man umgås med en grupp. Man får musicerielag och bilda någonting så läs. Och så har vi flyglinje för de som är intresserade att ta flygcertifikat. Och så har vi en ny akt och natur. Som jag kommer ta med mig framtiden från flyglinjen så är förstås all det här utflykter vi har gjort och allt vi har fått bli åskådda på runt om i Finland. Jag har gjort en glidflykt i Mänkäjärvi och fått flygsimulator och jag skulle nog rekommendera det, jättekul. Det är trevligt att komma hit på grund av att det just känns så tryggt. Men det är faktiskt, vi har jättemycket roligt här. Ja. Ja, det kommer till vara intressant skoltid här.